Eh, Bestäm figurens area. Står här, en ruta är en kvadratcentimeter i B-omkrets gen, genom att mäta i figuren. Du får göra det själv hemma. Men den här är en halv, den här är en halv och den här, om man gör en, en uh, rektangel så, den här rektangeln. Det var två rutor men hälften av den, det måste vara ett. Så den här är ett och sen den här också är ett, så två, tre 4, 5, 6, 7, 7 kvadratcentimeter. B, ni måste mäta den här längden och den här längden. För att få fram eh, svaret i B.